Yep. Fem, fyra, tre, två, ett, kör. Sen höger 3 plus, 80. Höger 5 över krön, 60. Vänster 6 över krön till vänster 3 minus. Och vänster 3 minus här nere. 60, höger 4 minus, 50. Vänster 4 plus över krön, höger 5 minus, 50. Vänster 5 minus, 100. Vänster 4 över krön, 180. Höger 3 plus, alltså höger 3 plus, 100. Höger 3 plus, steninner, 50. Vänster 5 över krön, 100. Höger 5 över krön, 50. Vänster 4 plus, 80. Vänster 3 över krön, som nyper minus. Till höger 4 plus, halv lång över krön, 60. Krön 30, vänster 3 plus. Har alltså 30, vänster 3 plus här. 60. Vänster 5, 100. Höger 3 plus. 40 förbi vägskäl, vänster 4 plus, halvlång, nyper något över krön, 60. Vänster 4 plus, 40. Höger 4 minus, halvlång, öppnar över krön och halvlång till krön, 150. Vänster 4 plus, 50, easy, öppen vänster 1 i vägskäl, där är förvarningen. Till höger 5, räcke inner. Krön i vänster 4 plus, 40. Höger 3 minus. Vänster 4, höger 2 minus. Trångt. Till vänster 5 över krön, 50. Easy, öppen vänster 1, nyper över bro. Och det där borta, 1 som nyper över bro. Till höger 3 minus. 30, vänster 4 och höger 2 plus. Vänster 4 plus, halvlång, nyper över krön, ner. Höger 5, upp, easy, vänster 2 minus över krön. Höger 4, upp till. Höger 4 minus över krön. Till, håll vänster över krön, 50. Höger 4 plus, nyper något. Vänster 4 plus över lyft, som nyper. 40, krön till sen vänster 2, alltså sen vänster 2, till höger 2 plus, sten inner, 60, höger 2 plus, 60, easy, vänster 2 över krön, som nyper öppen 1 och sten ytter, höger 5, 40, vänster 4 minus, höger 4 som nyper över krön, sten ytter, 60. Höger 4 minus över krön, 50. Hårnål höger i vägskäl, 60. Easy. Sen, vänster 3 över krön till, kort höger 3 plus, 40. Vänster 5 minus, öppnar över easy, lyft och smalt, 80. Sen höger 4 över krön, sten inner 80. Kort vänster 4 minus, easy, sten inner. Höger 5 minus, 60. Höger 2 plus, trångt. Vänster 2 minus, krön 40. Öppen vänster 1. Höger 2 minus, smalt. 30. Kort höger 5 minus, vänster 4 plus, 80. Vänster 3 minus. Plus på den, förlåt, 50. Höger 4 plus, krön vänster 2. Vänster 2 bakom krönet. 40. Krön till höger 1. Höger 1 bakom. Easy smal, öppnar halvlång. 60. Vänster 4 minus och höger 2 minus. Vänster 3 över krön, 80. Öppen vänster 1 över krön och mål. Höger 2 minus. Bra. Bra. Ja, fränt. Det går bra nu, så. Ja.